Jag har det, men hon får den sen. Håll din position. Planera svängen lite. Ytter. Ja, super. Super. Där ja. Bra. Försöker du hålla lite energi? Försök hålla lite energi. Bra där. Bra. Jättebra. Duktig tjej. Nu har hon blivit lite böjd där, känner du det? Ja, det var för att du hamnade på spåret. Ja. Så då var du tvungen att försöka få henne därifrån. Men hon är jätteduktig här. Ja. Jättefin. Lite kontakt på ytter, va? Flytta över handen lite. Där, ja. Och mjuk. Inte springa för långt fram. Så din ytterhand ska egentligen vara ungefär vid manken hela tiden. Då har du bäst kontakt. Superfin här. Planera svängen lite. Ja. Och paus. Så fin här.